borta efter rakan. Åh, oh, fy fan vad roligt. Och sen en höger 2 plus. Oj, hur ska det gå? Ja, du får använda den där. Ja, just det. Ja. Just det, och sen ska vi ner. Ja, med den. Ner. Just det. Ja, just så var det man gjorde. 5, 3, 2, 1. Kör! Höger 4 plus. 250. Vänster 2 plus till höger 2 plus 50. Vänster 4 plus 40, vänster 4 60. Höger 6 lång, nyper minus över krön 60. Vänster 4 plus, öppnar halv lång över litet krön, nyper till höger 4 minus. 100. Höger 6, 50, vänster 4 plus över krön, höger 1 minus i vägskäl, bakom trädet i gytter 80. Vänster 5 minus 80, höger 4 minus smalt över krön till vänster 6, höger 6, över krön 50, höger 4 minus, öppnar extra lång, nyper 3 plus, sten in när vid lada 80. Vänster 6, 120 och hårnål vänster i vägskäl till höger 3 minus till vänster 3 plus, halv lång, öppna 60, höger 4 minus över litet krön till kort vänster 3 plus över krön. Höger 3 plus till vänster 4, öppnar lång 50, vänster 5 öppnar extra lång över krön 30 och vänster 2 plus i vägskäl. Till höger 3 plus, halv lång till vänster 4 plus 80, höger 3 plus 60. Vänster 4 plus 80. Krön 120, vänster 5 minus över krön 120, höger 4 minus nu blir något 50, vänster 5 minus 50 förbi vägskäl, höger 5 minus krön, vänster 4 plus, höger 5, vänster 6 över krön 100 och höger 3 plus 60, sen, vänster 2, sten inner. 50, vänster 1 i vägskäl. 200. Tvåhjulare där. Ja, spännande. Snyggt. Höger 5 minus 40. Vänster 4 plus 120. Höger 4 plus till vänster 5 minus 60. Höger 4 plus din inner 120. Litet krön i vänster 5. 4 plus nyper något 80. 4 plus. Ja, 4 plus nyper något 80. Höger 4 plus 30. Sen vänster 4 nyper minus 60. Höger 6 450. Höger 6 över litet krön förbi vägskäl, sten inner 120. Höger 3 plus vid älgtorn 250. Vänster 4 plus 80. Vänster 3 plus halvlång 80. Förbi vägskäl, sen, höger 4 minus, 150. Höger 4 plus, 180. Vänster 4 minus, 150. Vänster 4 plus.
Magnus Nyper, 80, höger 1 i vägskäl. 30. Höger 3, Nyper 2 plus förbi vägskäl, 250. Oj, oj, oj. Ja, ja, det går bra. Vänster 5 över krön, 120. Vänster 5 minus 80. Höger 4 minus över krön, 250. Förbi vägskäl, krön, höger 4 plus. Öppnar halvlång, nyper något 40. Vänster 4 plus, 50. Och höger 3 plus, 40. Vänster 5 minus, kink 60. Och vänster 3 plus, den inner 40. Kort höger 3 minus i vägskäl, 250. Höger 5 minus över krön, 50, vänster 3 minus, till, höger 2 plus, till, vänster 5, 50 och vänster 1. I vägskäl 40. Krön till vänster 4 minus 60 och sen öppen höger 1, 250. Höger 5 minus över krön, 100. Och vänster 4 minus till kort höger 2 plus i väg, skälsten inner, smalt, 50. Krön 30, vänster 5 minus, 100. Höger 4 plus, 60, pass upp, hår 0 vänster plus, lucka i väg skäl. Öppnar halvlång, 80. Höger 5, nyper 180. Litet krön till vänster 5, halvlång 120. Höger 4 plus, lång 150. Och litet krön 50, sen vänster 3 plus, öppnar extra lång, nyper något, 250. Och sen höger 5 minus, lång över litet krön, nyper 4 plus, till krön 60, vänster 4 plus, nyper 150. Vänster 5 minus 150. Höger 5 minus 120. Höger 5 minus halvlång, nyper 4 plus, halvlång över krön 40 och vänster 3 plus 100. Mål 40, höger 5 minus till krön 60. Bra där. Vet du fan om det inte gick bättre nu?